när vi ska köra. Mm. 3, 2, 1, nu! Jag kan inte titta på det, men det är så att om du bara tittar på den så är det ju fortfarande inte så bra här. Men om du vill titta på den ovanför dig, så kommer den där. 20! Vi hör väldigt dåligt. 20! Men om du dyker ner lite bakom den. Den här kursen, den skyddar dig inte väl. Det är ämnet dit jag kommer upp här. Varannan gång, ja. Men alltså, du, den här... 20! 25, 25, 25, 25. 10! Okej. Okay. Den står.